Hej på er! Idag är det fredag. Hur mår ni? Jag mår bra idag. Tack för att ni frågar. Nej men seriöst, det är typ snart sommarlov. Det är varmt ute, nästan lite för varmt. Man ska inte klaga men alltså... Idag ska jag öppna ett paket från Nelly.com för jag har köpt ett par skor. Och ni bara, nej jag har bara köpt en sak. Gud vad tråkigt. Jag vet, men jag fick inte köpa mer. För mamma, för den här gången. Så att, ja. Här är mitt paket och det blir lite unboxing-video här också. Det har jag inte öppnat igen. Skokartong. Nelly Shoes. Nu kör vi hörni. Så jag hoppas de här passar. Skorna jag har köpt heter Flat Thigh High Boot, tror jag. De är i storlek 36 och de är svarta. Jag kan länka till dem i beskrivningen. Och de här var på rea, så istället för att kosta 599 så kostar de 399 om ni vill ha dem. Jag vet inte hur många storlekar som finns kvar dock, för när jag köpte fanns det bara 35 och 36. Det är alltså såna här svarta lena skor som går över knäna. Alltså over knee boots. Så att nu ska vi testa de här. Och så är det typ ett knyte här bak. Vi börjar med att ta ut alla såna här hemska pappersgrejer. Sådär. Nu har jag i princip det fulaste man kan ha på sig till såna här ett par shorts liksom. Men så här ser de ut. Okej, mina går ganska högt upp eftersom att jag är så sjukt kort. Men annars, alltså... Jag är osäker, går de för högt upp eller inte? Ni får jättegärna kommentera. Så här ser de i alla fall ut. De har en liten klack, skulle gissa att den är typ 1,5-2 cm. Och sen så är liksom det här partiet är så här liksom helt mjukt, alltså det är bara liksom en rund grej här som är fast. Och jag är typ lite ovan med det, så det känns lite så här obekvämt. Men de var väldigt sköna, alltså de är lite varma. För det är så här. Jag vet inte vad det heter, men de är lite varma. Men jag tycker ändå att de var fett snygga och de var väldigt sköna. Däremot en grej som ni måste tänka på är att de är jättesmå i storlekarna. Så köp inte den storleken ni brukar ha. Köp en storlek större skulle jag säga. Alltså de här kan man ju ha till typ jeans eller till en klänning. Alltså till typ egentligen nästan vad som helst. Kanske inte sportshorts men... Kommentera om ni tycker att de här är för långa eller för korta. Alltså om jag ska behålla dem eller inte. Nej, för korta är de verkligen inte. Det var inget jag sa fel. Kommentera om jag ska skicka tillbaka dem eller behålla dem. För att jag vet inte. Nu ska jag redigera den här videon. Och sen ska jag på studentmottagning. Vi ses igen nästa vecka. Glöm inte att gilla, kommentera och prenumerera. Så hörs vi.